Hej, jag heter Filip Andersson. Jag är 14 år och här ska jag visa 4 bra tips till karate plus en bonus. Du måste träna samma sak om och om och om igen. För när du väl har fått in det, då kommer du göra det automatiskt. Du har det här tränat om och om igen. Så vänder du så. Ja, så man träna på en sak om och om igen. Jordan. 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 Gedan. Jordan är typ ansiktet. Jordan är magen. Och Gedan är hit och neråt. Jordan. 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 Ja. Jordan. Gedan. Ja. Fast du ska helst ha ögonkontakt. Eller du ska helst se på personen hela tiden. Ja. Jordan. Jordan. Gedan. När man hittar den sista. Gedan. Så går, Jordan, Gordan, Kedan. Jordan, Gordan. Gör samma övning flera gånger. Ja. Jordan, Jordan, Gedan. Jordan, Jordan, Gedan. Yes. Där har vi. Och sen var det bonusen. Ja.